har oftast rätt cool när det händer någonting. Men ibland kan det inträffa märkliga ting. När jag vaknar i morse och tittade ut, fick jag se något jag sällan har skådat förut. Ja, så en, stycken två, stycken tre, stycken fler. Ja, så fyra arbetare i mitt kvarter. Och det var som att träffa en bortglömd god vän, någon jag känt i min barndom för bra länge sedan. Jag minns den där tiden med nostalgi. Man var helt ansvarslös, man var ledig och fri. Ja, vi drack ett par bärs och slog in några spik. Och man struntade i om man var fattig eller rik. Ja, jag har så en, stycken två, stycken tre, stycken fler. Jag har så fyra arbetare i mitt kvarter. Och det var som att träffa en bortglömd god vän, någon jag känt i min barndom för bra länge sedan. Jag är alls ingen högfärdig överklassnobb, och jag har vad man kallar ett hederligt jobb. Jag sköter min syssla och tjänar en slant som pålitlig, trovärdig folkrepresentant. Men jag så en, stycken två, stycken tre, stycken fler. Ja, jag så fyra arbetare i mitt kvarter. Och det var som att träffa en bortglömd god vän, någon jag känt i min barndom för bra länge sedan.